Adventstiden är här och julen står för dörren. I år tycker jag att det känns extra viktigt att få fira jul. Kriget är nära. Det finns mycket oro och mörker i vår värld. Men mitt i denna värld så föds Jesus Kristus, Guds son, mitt i en värld som ser ut precis så som den gör. Gud kommer till oss som ett litet, värnlöst barn. Mänskliga händer behöver visa omsorg. Nu behöver Gud dina händer för att gå fredens och försoningens väg. Ja, låt oss följa i Guds egna spår. Det värnlösa och det sårbara kan se litet ut, men det är mycket makt bakom det. Ja, låt oss gå fredens och hoppets väg. Det är julens budskap. Och med det så vill jag önska dig en riktigt god och välsignad jul.